I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Figuren visar grafen till funktionen f av x. Ge ett exempel på en primitiv funktion, det vill säga f'x till den här som vi har här. Och då ser vi att det är en rät linje. En rät linje skriver vi på y lika med kx plus m. Och vi kan säga vad den här linjen heter som vi ser här. Vi har ju m-värdet, det är ju där den skär y-axeln, det vill säga där. Så m är ju, jag skriver på den här sidan istället, m är lika med en trea. Och sen för att få k-värdet, då tar vi ju och går ett steg ut och sen ser vi hur många steg upp vi går. Och det är ju två steg, det vill säga k är lika med 2. Så den här heter y är lika med 2x plus 3. Och då kan vi säga att den här är en funktion. 2x plus 3. Och vi ska hitta en primitiv funktion nu. Och då har vi i formelbladet så finns det ju primitiva funktioner som vi kan utnyttja. Det har vi här. Och vi kan använda oss av detta här nu som står här. Så den hänvisar jag till. Så du har ju formelbladet. Så då gör vi en primitiv funktion nu. Och då så har vi 2x uppe till 1 plus 1 tar vi ju nu när vi har primitiv funktion. Och sen dividerar vi med en 2 plus konstanter. Då lägger vi på ett x där. Det här kan vi skriva lite snyggare. Vi kan ju förkorta bort tvåorna här mot varandra. Och då har jag x uppe till 2 plus 3x. Där har vi ett exempel på en primitiv funktion utifrån den här linjen som vi hade från början uppritad.